Gottfrid Alvar Pettersson. Så kom du äntligen till kyrkan. Du hade inte mycket till övers för präster och Guds hus. Du tänkte väl, vad ska jag dit och göra? Och verkligen, vad skulle Gottfrid hit och göra? Vad skulle Gottfrid hit och göra? Han som i sin person förkroppsligade allt vad kristen tro och kärlek handlar om. Gottfrid följde inte påbud och dekret. Gottfrid följde sitt hjärta. Ett hjärta som var så rent och sant och fyllt av medmänsklig kärlek. Ett hjärta som ledde honom genom glädje och sorg. Ett hjärta som står öppet för det mirakel vi kallar livet.